Logistikpodden. Du lyssnar på Logistikpodden. Mitt namn är Per-Ola Farnäs och som vanligt så träffar jag logistikbranschens kändisar och eldsjälar. Och det tycker jag är fantastiskt roligt. Jag sitter i en solig dag och jag sitter på mitt kontor och mitt emot mig sitter en man som heter Erik Sinn som jag inte känner sådär jättemycket. Vi har ett gemensamt projekt ihop på Universium som jag har pratat om i ett tidigare avsnitt. I övrigt så tycker jag att Erik ska få presentera sig själv. Hallå Erik och välkommen hit. Hej, tack. Jättekul att få vara här. Jätteskoj. Ja, det här ska bli väldigt kul och du har tagit hit dessutom på ett spektakulärt sätt. Så ja, det kommer vi till. Men som vanligt frågar jag, vem är du? Jag är en man mitt i livet, 42. Tvåbarnspappa med ett brinnande intresse sedan lång tid tillbaka för frågor om det man nu skulle kalla för hållbarhet, det som jag själv kanske skulle formulera som lycka en gång i tiden, vad som faktiskt är viktigt och vad som faktiskt gör oss lyckliga så vi inte springer bort oss. Sen är det ju en väldigt bred och stor fråga och jag har ju bara begränsade kunskaper och förmågor. Jag är ju tekniskt utbildad civilingenjör här på Chalmers. Sökte arbete inom miljö och arbetat med avfallsfrågor som så småningom blev biogasfrågor. Så småningom blev ett jobb på Göteborg Energi där jag nu är sedan, jag har jobbat där i 10 år men sista året nu som hållbarhetschef för Göteborg Energi. Det måste vara en rejäl uppgift för ett energibolag. Ja, det får man alltså, ja och nej. Vi kanske kommer in i lite djupare kring det, men jag skulle vilja säga att det är inte alltid lika utmanande som man skulle kunna tro. Men vi kommer tillbaka till det. Men utöver mitt arbete inom energibranschen så har jag också brinnande intresse för cykel. Och egentligen har det inte kanske så mycket om de två hjulen, utan det är mer, jag älskar de här lösningarna som fixar flera problem samtidigt. Och cykeln är ju en sån, precis som biogas. I biogasens fall så är det ju både energi, avfall, jordbruk, mängder av olika frågor som löses med ett och samma teknik. Cykeln gör samma sak, hälsa, framkomlighet, stadsmiljö. Många saker blir löst av ett enkelt verktyg. Och därför har jag också två bolag, ett enskilt bolag som säljer annonsplatser på de här spektakulära farkosterna som jag kommer i, sådana här velomobiler, cykelbilar. Velomobil. Velo som är franska för cykel och så mobil. Cykelbil blir det på svenska då. Och då får jag, det man ser framför sig är de här gamla första bilarna. Kommer du ihåg från 1800-talet med 4 häst och vagnhjul och sen så sitter det någon stålkonstruktion och så sitter det någon med en ratt och kostym i mitten. Just det. Och trampar då. Just det. Kanske, men inte en sån. Nej, du tänker mer som en lådbil. Ja. Jag såg faktiskt så sån i morse utanför min pojkes dagis och någon duktig pappa som hade byggt en lådbil. Men du är duktigare. Nej, den här är inte jag byggt, den här har jag bara köpt. Ja. Men de som vi pratar om, moderna velomobiler, de är ju mycket mer avancerade konstruktioner i kolfiber och glasfiber, kevlar i mitt då. Nej, bulletformade. Ja. Precis, de är ju spolformade och aerodynamiska, fantastiska farkoster. Och som jag använder för att cykla fram och tillbaka till jobbet helt enkelt. Och det är ju 3 mil från Ytterby in till jobbet i Göteborg. Och på den timmen som jag annars hade bara suttit still i kollektivtrafiken för att åka bil vill jag helst undvika. Så får jag ut den timmes konditionsträning istället och en massa uppskattande blickar. Så jag kom ju ganska laddad till jobbet då. Ja, det förstår jag. Så det är riktigt skoj. Man ser ju ibland, framförallt på somrarna, cykelturister som har, där de liksom halvligger, fast det är inte en stängd då, det är inte en lådbil utan en öppen konstruktion. En liggcykel. Liggcykel, ja precis. Och de blir vanligare och vanligare. Ja, jag cyklade förbi 2 stycken igår på vägen hem som vinkade. Fast jag tror det var holländska turister i och för sig. Är det inte svårt att styra dem där?
Det är förvånansvärt enkelt. Alltså egentligen, och det finns ett examensarbete om detta också. Mm. Hade människans teknikutveckling inte gått från häst och vagn till bil, så hade sannolikt liggcykeln blivit den vanligaste sättet att transportera sig på. För det är, man tar lite olika teknikval, och du vet ju själv hur du var när du var liten, och det kanske där din egna barn att cykla på tvåhjul. Det är en enkel sak. Att balansera någonting högt är ju svårt, att balansera någonting lågt är betydligt enklare. Så liggcyklar och velomobiler, inte minst med tre hjul, det är väldigt enkla farkoster att ta sig fram. Ja, för du har två hjul bak och ett hjul fram, eller? Hur? Tvärtom, två hjul fram och ett bak. Två hjul fram? Mm, två hjul fram. Det finns olika konstruktioner. Ja, är det för att det ska bli stabilt när man svänger och så? Precis. Ja, den så kallade tadpole-konstruktion kallas det för, vill jag minnas. Och då är den ju extra stabil i höga farter, men inte lika snabb i kurvorna. Nej, okej. Okay. Du sa du kör 3 mil på en timme? 3 mil på en timme, ja. 30 km i timmen. Det är ju ändå en försvarlig fart. Om man cyklar vanlig cykel, hur lång tid tar det då? Tar det lika lång tid? Eller? Alltså, jag ska inte, de här riktiga memils, de här riktiga racerkillarna, de håller nog min hastighet också. Mm. Men jag är ingen sån kille. Däremot så, det de inte har, det är ju väderskyddet. De har inte den ergonomiska liggställningen. De blir ju trötta i rumpan och ont i ryggen. Mm. Det får inte jag. Mm. Och kanske minst lika viktigt, det är att om de råkar ut för 10 sekundmeters motvind, och här på västkusten är det inte ovanligt, så vet inte de riktigt när de kommer fram. Nej. Eller hur? Det luftmotståndet blir ju fruktansvärt krävande. Mm. Och i min velomobil på den timmesturen, det slår på 2 minuter med 10 sekunders motvind. Är helt fantastisk skapelse. Och att veta det, att jag kommer fram i tid fast jag cyklar, det är avståndet. Mm. Det är en förutsättning för att det ska kunna vara pålitbart. Mm. Vilket är en perfekt walkover, en segue till mitt sista företag som jag glömde ta upp där. Det var ju ett utvecklingsbolag som jag har som går på samma grund. Det är ju att cykeln blir ju allt snabbare, mer överlägsen som transportform i stora, täta stadskärnor. Och där i det bolaget utvecklades en ny form av cykeltaxi som ska nyttja detta faktum för att avlasta vägnätet och möjliggöra snabbare mobilitet med en massa andra intressanta aspekter kring miljö, klimat och även arbetstillfällen som blir en möjligheter och fördelar med det här farkosten då. En cykeltaxi finns ju lite varstans i världen. Vad är det som gör den här? Ja, om man tittar på de cykeltaxis som finns runt om i världen så märker man ett att de är ju framförallt använda av turister som vill se en stad. Och redan där kan man börja ana oråd. För när du är turist och vill se en stad, då vill du inte komma fram fort. Du vill ju jättegärna hinna se allting. Och utmaningen med designen, konstruktionen på de vanligaste cykeltaxis, de påminner om rickshaws på olika sätt, kanske moderna eller futuristiska. En soffa med en cykel. En soffa på en cykel. Just det, en soffa bak och en vanlig cykel fram. Då. Mm. Det finns flera begränsningar i dessa farkoster. Dels framförallt bredden, de är för breda för cykelvägar. Mm. Så de tvingas allt som oftast ut på bilvägen och då är de ju hinder istället och det känns inte alls tryggt. Och framförallt har ingen större framkomlighet än bilarna förstås. Mm. Sen är de då oftast begränsad med fjädring, så det är ingen bekväm resa. Mm. Och chauffören sitter i en ganska oergonomisk ställning. Han sitter i en vanlig uppställd cykeltaxi och som resenär så sitter man och egentligen tittar honom i ryggen medan han trampar på det. Det är ingen ultimat konstruktion. Du har målat upp typ väldigt många problem med de här nu. Hur löser man dem då? Ja, vi kommer med en dellösning. Det finns ju ett annat företag och där du intervjuade Johan Erlansson tidigare. Ja. Vilav har ju tagit fram en fyrhjulig lastcykel som används bland annat av DHL, men även andra tittar på att använda den. Och de har ju visat för godstransporter att de har ju dubbelt så hög framkomlighet med de här, jämfört med skåpbilar. Mm. Och samma logik bör ju även fungera för persontransporter, tänker jag. Ju tätare trafik, desto mer nytta gör den cykeln. Precis. Så kan man väl säga. Precis. Mm.
Och det enda som saknas på Vilavs cykel förstås är ju då en utformad persontransportvagn. Så det är det som mitt företag utvecklar då. Så det är en trailer till de cyklarna? En trailer. Mm. Och det som utmärker den, det är ju att eftersom man ska behålla den här väldigt smala utformningen, 86 cm, så har vi ju inte två passagerare i bredd, utan de sitter ansikte mot ansikte. Mer som en gammal häst och vagn. Mm. Diligensen. Så du har en privat kupé helt enkelt. Mm. Och det öppnar ju helt andra möjligheter då, till både väderskydd, men också alltså en förhoppningsvis en känsla exklusivitet. Mm. Väldigt bekvämt. Du har ju ditt privata utrymme, du upplever staden, du behöver inte dofta din chaufför framför dig. Mm. Och givetvis då har vi samma avancerad fjädring som Vilav kan transportera semlor på kullersten. Då skulle det fungera väldigt bra med våra passagerare också. Finns det en tanke om att samma cykel, samma drivlina skulle kunna köra både taxi och gods beroende på vad det är som gäller den dagen? Precis, och det blir en flexibilitet som byter släpa. Det blir en flexibilitet som få andra fordon faktiskt kan erbjuda. De har ju sina olika lösningar för gods. De har ju sin containerlösning, de har också sitt släp. Mm. Man kan ju tänka sig att beroende på stad och beroende på företag så kanske man hittar en optimal lösning där man kör persontransporter under högtrafiken och kör godstransporter i lågtrafiken. Nyttjar förarna maximalt, håller låga priser med skäliga arbetsvillkor. Mm. I en annars ganska tuff bransch. Ja, och ingen drivmedelspriser. Nu tänker jag ju off-peak, alltså kvällar, helger, kvällar, då är det ju taxi som gäller. Ja. Och under kontorstid så är det gods. Ja, precis. Eller förutom i morgonrusning och eftermiddagsrusning när kanske alla ska till och från sina möten och kommer med tåg och så vidare. För där är det ju också tjockt i trafiken. Så där finns ju stora samhällsmässiga fördelar. Alltså, det är ju ingen som tjänar något på att sitta fast i trafiken. Men det ni gör är hårdvaran. Mm. Eller har ni tänkning på affärsmodellen också? Ja, det gör vi. Det gör vi. Men vi får ju ta det bit för bit. Vi måste få fram verktyget först och sen se hur vi kan vidareutveckla den. Men det finns ju tankar hur man skulle kunna utveckla både olika finansieringslösningar på farkosten som i sin tur kan göra den mer attraktiv och användbar, men också då tjänster kopplade till den som gör att både vår affär men också erbjudandet mot kund blir bättre. Mm. Spännande. Ja, jättekul. Det händer ju mycket inom hela det segmentet också. Uber var ju liksom startskottet för en ganska stor innovations våg som sveper genom taxi och persontransport, känner jag lite grann. Ja. Så det gör du, men det gör du på fritiden? Det gör jag på fritiden. Ja. För att få ihop detta, alltså, jag är ju 80-procentig hållbarhetschef också, så att få timmar att räcka till då. Så de här 0,8 av din tid då, när du är hållbarhets på Göteborg Energi och varför du är med i Logistikpodden, det är ju för att jag har en spaning som jag har är att din bransch, ditt företaget du jobbar på och era branschkollegor kommer att bli extremt viktiga spelare inom citylogistik framförallt framöver. Inte bara citylogistik, och det har, utan även all annan typ av trafik, eller inte all annan. Men det handlar ju naturligtvis om elektromobilitet. Vi håller på att elektrifiera våra fordonsflottor, och då pratar jag inte bara personbilar. Utan vi har haft Robert Falk tidigare från Einride. Vi har haft, eller vi kommer att ha Erik Froste som är på Trafikverkets rederier. Och det handlar allt som oftast om tillgång till el. Mm. Och ni börjar ju slå er in och konkurrera med bränslebolagen nu. Mm. Och det var ju inte riktigt något de hade tänkt sig, tror jag. Nej. Det var det ju, eller rätt sagt, de har väl också haft sin omvärldsbevakning och sett att det här kommer att se lång tid tillbaka. De har uppenbarligen, som överraskar kanske, det är att de själva inte har ändrat scen när de ser vart det blåser. Men vi har ju både samarbetat men också utmanat bränslebranschen under ganska lång tid, även innan elektrifieringen tog vid. Vi håller på till exempel med biogas sedan lång tid tillbaka. Mm.
Och vi har ju långt gående samarbeten med Preem när det gäller till exempel värmeåtervinning från raffinaderier till vårt fjärrvärmesystem. Så vi har ju ett nära och integrerat samarbete och konkurrens på den här spännande marknaden. Men när det gäller elektrifieringen som du är inne på, den har ju den vanligaste frågan är ju kanske, eller den tanken är ju att vi måste få fram så mycket el som möjligt till att allt det här ska vara möjligt att genomföra. Och det är ju förstås bara en aspekt. Vi glömmer ofta bort var den här elen ska komma ifrån. Under antagandet, ja, vi köper väl bara grön el. Men finns det grön el till alla? Det är egentligen inte det som är frågan. Frågan är, kan vi ha en hållbar försörjning av el framgent? Hur fort kan vi komma dit och hur kan vi hjälpa varandra så vi kommer dit? Och det jag egentligen tänker på, det är ju att ofta så hänvisar man ju till att svensk elproduktion är relativt klimatsmart. Och det stämmer, den är ju, har väldigt låg klimatpåverkan internationellt sett. Men svensk elkonsumtion har väldigt lite med svensk elproduktion att göra. Och det är inte många som varken inser eller kanske vill förstå. Och menar du att vi använder proportionellt mycket el per capita? Nej, jag menar att klimathotet är ju global. Vi inser de aspekterna när vi till exempel har ju minskat vår egen, alltså Sveriges samlade utsläpp har vi ju minskat trots en ganska hög BNP-utveckling. Och samtidigt så finns den här gryande, ja men vi importerar ju en massa från Kina, borde inte det räknas med i vårt konsumtion då? Och där kommer ni in på den frågan att alltså, vi kan inte bara se på vad vi gör här, utan vi måste även se hur vi påverkar resten av vår värld. Och vår elkonsumtion är i allra högsta grad är påverkan på vår värld. För vi sitter ju helt ihop med Norge, Danmark, Tyskland, Polen, Baltikum, Finland. Deras import och export av el är direkt påverkad av vår egen användning av el. Det blir ett system. Det är ett system. Det är kommunicerande kärl. Så när vi konsumerar den fina elen som produceras i det här landet så minskar vi förutsättningar för att andra ska kunna använda den. Och det enda de har att tillgå är ju fossilkraft. Och det är också den största, en av de största utsläppskällorna till klimatpåverkan. Det är ju tysk och polsk kolkraft. Så hur mycket sol och vind och att vi stoltserar med, vilket vi ska vara stolta över, så kan vi inte bara käka upp ett helt reflektionsfritt. Och där är det fler och fler som börjar inse att de här sakerna hänger ihop. Och det är också redan där när man vet att man kan köpa grön el för ett öre kilowattimmen extra. Men om det kostar verkligen ett öre kilowattimmen extra för att få ett hållbart energisystem, hade vi väl redan gjort det. Det är ju inte där frågan ligger. Utan det betyder mer avancerat och mer svårare än så. Ju fortare vi alla kommer till insikt, desto fortare kan vi ta rätt beslut framöver. Ja, det finns ju inga gratisluncher och det finns inga silverkulor när det gäller till exempel energi. Om man tittat lite grann på det så är det som du säger att tar du något någonstans ifrån så tar du det från någon annan. Och det gäller alla råvaror vi använder för att producera energi också. Eller omvandla till energi. Att de har ett värde någon annanstans. Alltid skulle jag säga. Ibland är det mat. I värsta fall tar man från någons mat. Eller så tar man från någon annans råvaror. Som tallolja till exempel. Den har ju ett värde. Men det finns undantag. Ja, vilka då? Ja, det finns ju äkta spill som man inte kan förflytta för långt. Du pratar om överskottsvärme och sånt, eller? Ja, till exempel då. Och den har ju en direkt relevans då till vår elanvändning. Man kan ju tänka sig att den här staden inte hade vårt omfattande fjärrvärmenät som till 75% förses med återvunnen värme. Det hade ju varit elektrifierat värme annars, till stora delar. Nej, men det har du en poäng. Ja, och den typen av insikt är faktiskt någonting som börjar växa även i andra länder. Och nu även kommissionen har ju insett att fjärrvärme är ju ett fantastiskt verktyg för att minska elanvändningen. För att i sin tur att frigöra resursen till transportsektorn. För vi har värmekraftverk kallas det ju, i Göteborg. Det vill säga vi gör både el och värme i samma anläggning.
Plus att vi tar också en hel del spillvärme då från befintliga industrier. Men den kvoten då, elvärme, gör, eftersom vi får värme från andra håll, betyder det att vi kan göra mer el än vad vi annars hade kunnat göra i våra egna kraftverk? Eftersom vi slipper göra värme. För det är en trade-off där. Ja, kraftvärmeanläggningar baseras kanske mer på principen att elen är ju mer värdefull. Mm. Alltså, du får ju bättre intäkt på elen än på värmen. Men det är svårt att lagra el. Det är svårt att lagra el och därför produceras ju el momentant då. Mm. Vi har ju till exempel då vårt naturgaseldade kraftvärmeverk här, Rya i Göteborg. Den byggdes ju så sent som 2006, fossileldat kraftverk. Och det är klart det är många som tittar på den och ser den som en symbol för någonting som måste fasas ut. Och så är det ju helt riktigt. Den måste ju väck. Men det intressanta är ju att tänka på att i Göteborg när den kör så är det ju egentligen bara på de kallaste dagarna på året. Det är ju ingenting du ser som går på sommartid. Mm. Det är när priserna på el är höga och värmebehovet i Göteborg är högt då. Då räcker det inte spillvärmen i stan om vi inte hade lagrat från sommaren så att säga. Så ni producerar inte el med det året runt? Nej, inte året runt utan den går bara på de kallaste dagarna på året. Okay. Och det den gör när den producerar el från naturgas, det är ju att den halverar motsvarande elproduktion från kolkraft. För vi sitter ju som sagt ihop med Polen, Tyskland. Så man slipper importera? Ja, eller rätt sagt, eller i den mån vi kan exportera, egentligen är det irrelevant egentligen balansen där. Utan det är ju den här delen av världens totala användning av fossila bränslen. Mm. Och naturgasen är ju hälften så klimatpåverkande som kol. Så tittar man på Rya kraftverk i det perspektivet så förstår man att den anläggningen den har en plats i systemet fram tills vi har fått bort kolet. Sen är den ju helt utdaterad. Går det att ersätta naturgasen med något? Ja, det absolut gör det. Alltså det. Kommer man att kunna få tillräckliga volymer biogas till exempel för att kunna driva de där 10 dagarna per år eller vad det nu är, 20 dagarna per år som ni kör den här då. Det kan inte vara så många fler va? Nej, det är som precis. Skulle man inte kunna ha en biogastank? Ja, eller det finns en ledning och man kan ju fylla ledning med förnybar biogas. Ja. Och så görs det ju redan idag. Alltså om man tittar på hela den svenska produktionen av biogas, jag tror att den är uppe i 2 terawattimmar, så skulle ju vårt kraftverk förbruka kanske 40% av det på ett år. Ja. Så det är en ganska stor del. Och för att samtidigt folk ska detta förstå. Inte ske, samtidigt ska detta inte ske över en natt. Nej. Hur mycket är 2 terawattimmar? Hur mycket energi produceras i Sverige på ett år? Ungefär. Elanvändningen är ju omkring 140 terawattimmar per år. Hela Sveriges energianvändning har jag inte i huvudet just nu. Nej, men då är det 1,5% som är biogas. Ungefär. Ja, i transport, du var på elsidan då. Och det blir lika relevant på transportsidan. Där tror jag att det är ungefär 90 terawattimmar i transportsektorn. Och av det så är cirka 2 terawattimmar biogas. Så 2%? 2% då. Så det är fortfarande små potatis i sammanhanget. Som sagt, Rya kraftvärmeverk behöver ju inte heller beställa 2 terawattimmar nästa år från marknaden, utan man kan ju öka bitvis och på så sätt skapa marknad för fler och fler anläggningar. Som du känner till hade vi ett projekt Gobigas som var ju en försöksanläggning för att ta fram storskalig produktion av biogas från restprodukter från skogsnäringen. Och det var ju utifrån den tanken och insikten att så småningom så måste även gasen som går till Rya ersättas med en förnybart alternativ. Men det är borta nu va? Det är nedlagt nu. Den anledningen har visat sig. Marknaden har inte utvecklats i den takten som skulle behövas. Den var inte ekonomiskt hållbar. Nej, den var absolut inte ekonomiskt hållbar. Men ni har testat? Vi har definitivt testat. Och de kunskaperna förhoppningsvis kommer någon annan till dels framöver. Men även om Rya inte skulle ha förnybar gas så finns ju andra alternativ. När vi pratar i den aspekten att kolkraften har fasats ut i vår del av världen kanske 2030, då har ju Rya också till stora delar levt upp sin vettiga livstid. Då. Och vi måste ändå se över andra alternativ. Då kan man ju tänka sig biokraftvärmeverk, man kan tänka sig lagring av spillvärme.
Man kan ju definitivt hoppas på mer vindkraft och se fram emot mer vindkraft i systemet. Men det här med lagring av el, alltså det är ju något som har en liten hype nu, att man ska ha batterier i sin bostad för att lagra, och man kan ju lagra el från gridden så att säga. Ja. I vissa länder är det ju väldigt stor prisskillnad beroende på vilken tid på dygnet man förbrukar sin el. Men kombinerat med solceller är det naturligtvis, måste ju vara det bästa. Att man fyller sina egna batterier med sol från sitt eget tak. Och sen använder man det på kvällen när man behöver sin energi. Jag tror att när det gäller energisystemet så kan man aldrig säga saker till generellt eller väldigt sällan generellt, utan man måste titta på var i världen du är och hur ser förutsättningar ut där. Och så som jag förstår systemet i vår del av världen just nu så all solel som vi producerar i fas ju, det trycker ju undan kolkraft i systemet eftersom kol används fortfarande under större delen av året i vår del av världen. Om man inte faktiskt trycker ut kolkraft så försämrar man förutsättningen för kolkraft, så att så småningom så kommer det att stängas kolkraftverk då. Och sen är frågan vilken loop solelen gör då. Om jag har solceller och säljer till gridden min solel, eller om jag lagrar den lokalt hos mig, spelar egentligen ingen roll annat än att man kanske skulle batterien på sikt minska behovet av att skala upp kraftverk och annat till exempel. Att man kan klara sig, att man kan jämna ut efterfrågekurvan lite grann. Genom att ha lokalt producerad el som till största delen används lokalt. Ja, de aspekterna finns också. Men jag är inte alls säker på batterier nödvändigtvis är det bästa sättet för att balansera ut förbrukningen faktiskt. Och dessutom så har ju batterierna också, det är ju ingen silver bullet där heller, utan det finns ju mängder med utmaningar både kostnadsmässigt men också miljömässigt med batterier. Och tills vi har rätt ut dem så tycker jag det är vanskligt att peka ut det som en självklar lösning, utan man får titta i varje enskild situation. Även finns ju de som föreslår istället vätgaslager, då slipper du ju batteriernas negativa miljöpåverkan, men mister ju istället då 50% av energiinnehållet genom hydrolysen då. Så att tyvärr, det finns inga, jag vill inte ge generella svar. Utan, och det vi märker, vi sitter ju i många samarbeten med våra kunder för att försöka hitta de bästa, mest ekonomiska och mest klimatsmarta lösningar tillsammans då. Och vi tar givetvis stort intryck av det som sker i andra länder och det man kan ta del av nyheter och även våra kunder uppfattar på sina håll då. Och så tittar vi tillsammans på Göteborgs energisystem, alltså hur den sitter ihop med världen, med våra förutsättningar med fjärrvärme och värmeåtervinning, avfallsförbränning och alla de små bitarna som finns i vårt system. Och så ser man att de slutsatserna som kanske finns i man kan dra i Tyskland eller Norge eller Saudiarabien, de är andra än de vi kan dra i Göteborg. För vi har andra förutsättningar, vi har andra tillgångar och andra system som gör att vi måste hela tiden titta på våra egna förutsättningar. Hur mycket kan vi lära oss av Norges elbilsutveckling? Vi kan nog lära oss ganska mycket när det gäller till exempel belastning av elsystemet och hur man har försökt att balansera ut förbrukningen. Alltså det här utmaningen med att alla, rädslan att alla ska komma till jobbet, säg hela Volvofabriken ska elektrifieras och åtskilliga tusen V90s med stora batterier ska då laddas. Snabbladdas till och med. Snabbladdas då. Det går att åstadkomma, det är ju inga problem, men det är kostnader som medför detta som gör det då helt plötsligt ointressant att kanske köra elbil, och då har vi inte vunnit någonting. Ja, för det handlar om vem som tar kostnaden också naturligtvis. Som det är idag tar ju inte konsumenten den. Nej, jag sitter precis i den utmaningen. Jag har själv skaffat en väldigt ekonomisk 7 år gammal elbil. Nu måste vi ju anpassa huset till att ladda den bilen, och det är ingen uppskattad kostnad, och det förändrar ju egentligen min elbil för att vara den billiga elbil som jag köpte den till att vara en hyfsad lösning då. Nej, men så är det, en vanlig sladd och ett vägguttag funkar inte. Nej, i många fall, och även där tycker jag det finns fortfarande väldigt många olika, man kan få olika rekommendationer vem man pratar med. Så även där så märker man att det är en omogen marknad. Om vi då kommer in lite grann på logistik, för att jag har pratat med logistikfastighetsbolag
Och de ser ju detta på sin radar, att ska de bygga en logistikfastighet nu, så kommer de att behöva tänka elektromobilitet, elektrifiering, och att fordon som kommer dit för att lasta och lossa kanske kommer att vilja stödladda medan de är där och så vidare. Blir ni inblandade i den typen av diskussioner? I dagsläget är de ju ganska begränsade hittills. Men det måste ju komma ganska snabbt. Ja, absolut. Och där vi absolut kommer vara berörda, både proaktivt och reaktivt. Mm. Dels och framförallt, vi äger ju elnätsmonopolet. Elnätet ligger inom Göteborg Energi. Och det är ett monopol, det är ju den som anpassas eller påverkas ju av detta. Och där sitter ju våra elnätsplanerare och har detta på sin radar och förstår både de stora utmaningar som kommer nu med elektrifieringen av fordonsparken, men också digitaliseringen som gör att vi får ju också väldigt stora elförbrukare till stan med nya datacenters som kräver oerhört stora mängder el. Så det händer väldigt mycket på elsidan. Men från det, de är ju ändå relativt lugna. De är inte så svettiga som man skulle kunna tro. Mm. För de vet ju att detta är ju till störst, alltså ytterst är det en kostnadsfråga. Alltså det går att lösa. Det blir ju alltid i slutändan. Eller hur? Mm. Utan det handlar om hur vi kan få det till en så bra lösning som möjligt. Mm. Och då går man ju, då är det inte längre en katastrof, utan det är en spännande utmaning istället då. Men om man ser, alltså, om man har tittat på hur storstäder, hur stadsmiljön har utvecklats de senaste, låt säga, 10 åren, så har man sett att i princip samtliga bensinstationer med centrala lägen har fått flytta. Man har rivit dem, man har sanerat marken, och det har varit miljöskäl och det har varit stadsmiljö. Alltså man vill ha en trevligare miljö inne i stan, men det är också säkerhetsskäl, det är en massa farligt gods, och det finns en mängd skäl till att bensinstationer har helt enkelt försvunnit. Mm. Många av dem har blivit parkeringsplatser idag. Faktiskt. Om man tittar på. Man har jämnat det med marken och sen har det blivit en parkering. Just det. Ja, vi har en mitt emot här. Mm. Ni skulle ju kunna fylla det tomrummet, för att ert bränsle, det bränslet ni säljer, är ju faktiskt redan på plats. Köper ni upp parkeringshus? Nej, det gör vi inte. Borde ni göra det? Borde ni bli den nya, alltså alternativet till den centrala bensinstationen skulle ju kunna vara ett P-hus med laddningskapacitet? Ja, det kommer ju ändå. Unikt tror jag inte affären egentligen är. Den tekniska höjden handlar ju inte om egentligen. Det handlar ju om ett P-hus med laddmöjligheter. Det som vi försöker göra där... Man tjänar ju bra med pengar på ett P-hus med rätt placering också. Det är en schysst hyra per kvadratmeter man kan dra in. Men däremot så kalkylen för att erbjuda laddning i P-hus är en utmaning. Som sagt, vi har på många sätt kanske framfört elbilen som, ja, återigen, förväntningen är ju väldigt höga. Vi vill ju kunna ladda väldigt billigt. Mm. Men ska du dra fram ny infrastruktur i befintlig P-hus, då är det inte det gratis. Utan det ska ju betalas av elbils för rimligen då. Mm. Det är ju ingen annan som har lust att bjuda på det. Och då är vi ju på månadspriser i dagsläget i alla fall, som ligger i härden av vad snåldieslar förbrukar i månaden då. Mm. Och då är vi tillbaka till det där. Okej, nu var det miljövännen som köpte elbilen och inte den ekonomiska chauffören då. Jag är ju lite sugen på 0-100 på 3 sekunder. Mm. Och det är ett skäl. Ja. Bara det. Ja, men är du beredd att betala för det? För det har ju funnits ganska lång tid, sådana fordon. Inte i dagsläget, men you never know. Ja. Nej, men jag har kört en Tesla en gång. Alltså det är ju fantastiska fordon. Ja, absolut. Ja, det är ju så roligt. Ja. Men det kanske inte är därför man... Eller också är det. Jag vet inte. Vi är ju väldigt många olika människor, så alla gör väldigt olika. Ja. Men det intressanta är när vi pratar volym, det är ju det som attraherar merparten. Och med tanke på snåldiesen, visserligen framför det som ett miljösmart fordon under ganska många år, men jag tror inte var därför folk valde den, utan man gjorde en ganska snabb överslagskalkyl och så att den här bilen var ju billig att köra. Ja, det är ju life cycle cost, alltså det är ju så man resonerar. Ja. Och så resonerar ju företag också, framförallt resonerar ju företag så.
Och ser man då en ökad elektrifiering av en lastbilsflotta i städerna, vilket vi kommer att se naturligtvis. Det kommer att vara lagstiftning som tvingar fram den typen av utveckling. Mm. Att ska du få lov att köra på natten till exempel off-peak distribution, vilket är jättelönsamt, så måste du ha ett elfordon för det är tyst och så vidare. Allt det där måste ju vara sånt som ni måste försöka förutse. Mm. För att det får inte komma som en blixt från klar himmel att helt plötsligt behöver vi x antal extra ampere där och där då och då. Mm. Det här är ju långa, stora investeringar och som du säger, ni äger nätet. Mm. Har ni er egen omvärldsbevakning inom så att säga, kundernas kunder eller användningen av? Hur fungerar det? Hur rattar man ett sånt här stort skepp? Ja, alltså det är ju samtal, det är en kontinuerlig dialog med våra kunder. Vi till skillnad, eller vi sitter ju inte på egen kammare och försöker fundera ut hur ska världen utvecklas, utan vi har ju en kontinuerlig dialog med våra kunder och försöker förstå hur deras horisonter ser ut. Vi kan ju samarbeta med dem på många olika fronter också, för vi är ju inte heller bara ett elnätsbolag, utan vi i många fall har vi helt andra affärer med dem när det gäller till exempel värme eller kanske stadsfiber, så gör att vi har ju en pågående levande diskussion. Så att jag vill inte överdriva utmaningarna framöver heller. Som sagt, om efterfrågan skulle skena så beror den ju på ekonomiska faktorer. Mm. Och när ekonomiska faktorer får saker och ting att skena så brukar ju prismekanismer bromsa till dem ganska ordentligt. Jag undervisar i transportekonomi och det är ju ganska tydligt det här hur man kan prissätta saker och ting. Det finns ett antal modeller för det där. Ja. Och en av dem är ju ransonerande prissättning. Och det är ju elmarknaden ett typiskt exempel på. Just det. Gamla minuttaxan på telefonen var ju samma sak. Just det. Den sattes för att man inte skulle överbelasta systemet. Just det. Och därmed var tvungen att uppgradera för ofta. Mm. Då satte man ett minutpris som höll ner konsumtionen till en vettig nivå. Mm. Det är så det funkar. Ja. Men om man då ser, alltså företag som Einride till exempel, de ska ha 200 poddar som ska trafikera E6an om 2 år från nu. Var ska de få sin energi ifrån? Det är ganska många kilowattimmar som de kommer att förbruka på detta. Som tidigare plockades från fossila drivmedel då. Ja. Det transportarbetet ska nu försörjas från gridden. Mm. Och de är inte ensamma. Nej. Alla kommer med elbussar, ellastbilar och så vidare. Det är en ganska stor ökning. Ja. Men du är inne på, är du på effekt eller energi? You tell me. För de är förstås... De kommer att behöva plugga in de här varje dag och ladda ganska mycket. Ja, och det är viktigt att tänka efter att eller påminna sig också. Energimässigt så är det absolut ingen utmaning som sådant. Det är ju elektrifieringen av hela transportsektorn uppskattas kräva kanske 10 terawattimmar i ett energisystem som idag är på 140 terawattimmar i Sverige. Då. Så det är hanterbart utan tvekan. Kan vi använda lite mer fjärrvärme i uppvärmningssektorn och försöka avlasta elnätet från mindre, men enklare saker än värme, så har vi säkert frigjort den kapaciteten redan där. Mm. Men på effektsidan så är det ju mer intressant då. När de här fordon ska laddas och hur fort de ska laddas då. Mm. Och det är klart att stora fordon med stora batterier som behöver laddas fort, då har man ju en ganska stor utmaning. Mm. Och därför tror jag inte heller att de här typen av fordon kommer att användas på det sättet. Man kommer inte sätta 200 stora lastbilar på ultrasnabb laddning samtidigt. För det kommer ju, den är inte gratis. Den infrastrukturen måste dras fram till det. Och då blir det inte intressant för affärer, utan det blir ju att nyttja teknologin på dess bästa sätt då. Mm. Och ladda fordonen under kortare eller längre perioder på lägre effekter när så är möjligt. Och då är det ju vid omlastning och avlastning som det finns ju tider och perioder att nyttja för att fylla på och inte kräva att allting ska vara fullt på en timme. Det finns ju ett annat begrepp som aldrig, jag menar aldrig syns i några texter eller i allmän debatt och så vidare. Och det är exergi. Mm.
Ni borde ju heta Göteborg Exergi, ja, det och heter inte de Göteborg Energi. Ja, just det. Är du inspirerad av dem i Stockholm? Nej, heter de Exergi? Ja, fjärrvärmebolaget där uppe har bytt namn till Stockholm Exergi. Om man då ska förklara vad Exergi är för alla som tror att de vet vad energi är. Ja. Hur skulle du säga att man kan förklara? För det är ju ett annat sätt att mäta. Ja, Exergi-begreppet är ju kanske inte världens bästa expert på att förklara. Men min bild av Exergi-begreppet är ju kanske kvaliteten på energin. Precis. Vi pratar om då. Mm. Hur mycket nytta du kan göra med den, och då är ju ett typiskt exempel på detta är el kontra värme. Mm. Med el så kan du som sagt förflytta saker och ting, du kan den går att omvandla väldigt många gånger innan den till slut ändå blir värme. Precis, och värmen ligger längst ner i trappan. För det har ju med entropin att göra. Ja. Det här. Alltså att graden av ordning kan man säga i systemet. Mm. Så ju lägre entropi, alltså ju högre ordning du har, ju högre kvalitet du har, så en kilowattimme el är värd betydligt mycket mer än en kilowattimme ånga. Ja. Eller varmvatten i värsta fall, kanske. Och där har exergibegreppet. Och det är ju det man behöver tänka på. Att har man väl konverterat någonting till, du sa vätgas till exempel, du tar bort halva, du sänker ju exergin. Mm. Samma energimängd, men du sänker exergin. Du kan inte använda det till lika många saker som du faktiskt kan med el. Precis. Och det gör ju el till premiumprodukten i det här systemet. Mm. Och då kommer jag in på något som jag inte vet hur mycket du kan om, men som är ändå det är ett begrepp som används ganska mycket nu, och det kallas för smart grid. Mm. Och det handlar väl om att man IT-fierar elgriden egentligen. Att man gör den lite mer responsiv och dynamisk. Så har jag tolkat det. Precis, och så är också min bild av det. Smart grid är väl också ett buzzword som kan användas på många olika sätt i många olika sammanhang. Det till stora delar handlar om, det är ju att försöka optimera användningen av griden, så att vi inte, som sagt, om vi nu går tillbaka till mardrömsscenariot, att vi ska ha de här 200 lastbilarna som allihopa ska ladda samtidigt, så är det blir ingen smart nyttjande av griden. Mm. Däremot om vi kan använda gridens potential, hur kan vi maximera användningen över tid utan att behöva då bygga ut den i onödan, då har vi ju smart användande av vårt nät. Men det handlar inte bara om att sänka priset på dagen och höja det på kvällen, antar jag. Det är väl en mekanism? Det är en mekanism. Det kan också handla om att nyttja en sak vi tittar på fjärrvärmesidan egentligen, som inte har lika mycket om elnät, men skulle lika väl kunna göra när man pratar om el på värmesidan, det är ju till exempel att nyttja trögheten i byggnader. När om du stänger av elementen i ett fjärrvärmedrivet element eller om det är eldrivet en timme, två timmar, tre timmar, upp till mot 6 timmar, kanske 12 timmar i stora betongbyggnader, så märks det inte på temperaturen inne i huset. Du har en sån tröghet. Väldigt irriterande. Vilket då? Att man inte får momentan inre klimatförändring. Vi hade extremt varmt i ett konferensrum här igår. Ja, då satt vi på max kyla. Just det. Och det hände ingenting på en timme. Ja, och det är ändå luftburen värme vi har. Alltså det kommer in varm eller kall luft genom ventiler. Men just det. När mötet var slut, då kände vi att det började komma lite. Ja, nu vill jag lyfta fram det som en fantastisk möjlighet istället. Ja. Förstås. Ja. Men det är ju samma effekt. Där, att kunna jämna ut. Så att när vi har en stor el efterfråga eller stor värme efterfråga på fjärrvärmesidan, så stänger vi av på de aspekter som man annars, om man inte tänker på det och inte nyttjar det, så hade man ju låtit dem gå ändå. Men handlar det också om att min inpluggade men fulladdade elbil som inte ska köras för en mobility kan hjälpa grannen att laga mat? Ja, absolut. Precis. Alltså att man utnyttjar tvåvägs. Eller kanske hjälper dig att laga mat. För egentligen om du ska köra torktumlaren, diskmaskinen och har hela spisen på gång samtidigt som du laddar din bil, då kommer ditt nätbolag att höra av sig och säga ditt nät räcker inte till här då. Din säkring går hela tiden. Mm. Däremot om du kan samnyttja användandet, balansera din last, så behöver du inte uppgradera din framledning. Och då har du ett litet smart nyttjande av elanvändning i ditt eget hem. Då. Och det gör så. Min hjärna är ju logistikkopplad, så att säga. Det är så min wiring funkar. Och då tänker jag att det här är ju klassisk resursutnyttjande. Ja. Resursoptimering. Ja. Fast man tänker inte på det som flöden, utan man tänker på elen som ett flöde. Mm. Och att se till att jämna ut och optimera och flaskhalsar och så vidare. Jag ser ingen skillnad på det egentligen. Nej, och jag menar, tankarna är ju inte nya som sådan. Däremot så är det ohanterbart om folk ska gå omkring och ratta
element och andra spisar och så det för hand hela tiden för att balansera upp mot något nät, men det är ju möjligheter med fjärrstyrning och smart programmering som gör att det här kan ske med automatik. Men betyder det att jag kan sitta på en träningscykel hemma och tjäna 5 spänn på att leverera el till griden? Då får det vara väldigt höga elpriser ute, men det är ju absolut. Men alltså den typen av det öppnar ju upp för nya affärsmodeller, absolut. Mikroaffärsmodeller. Ja, man pratar ju om att köpa till exempel alltså negawatts, att köpa in sig i andras icke-nyttjande av nätet framöver då. Och det är ju väldigt spännande tanke, för då helt plötsligt sätter du en helt nya ekonomiska incitament som inte har funnits där. Det är ju ingen som har betalt dig för att stänga av någonting, men det kanske du får i framtiden. Och hur funkar den här delningsekonomitanken med ett som du sa, ett monopol? Monopolen är ju bara på nätsidan, alltså infrastrukturen. Och den är responsiv, alltså behöver vi så kommer den att byggas och vi kommer alla få betala för det. Samutnyttjandet är ju på handelssidan, hur mycket vi ska köpa av och sälja till varandra. Så det är ju olika marknader kan man väl nästan säga då. Det rimmar väldigt bra. Där vi kan lita på att monopolet kommer att bygga ut nätet till våra behov. Men om vi är smarta på andra sidan och ser till att begränsa våra behov och nyttja infrastrukturen maximalt, nyttja de gemensamma resurserna smartast, då behöver vi inte dra på oss extra kostnader mer än nödvändigt. Då. För ska man fortsätta med logistikanalogin och elleverans, så kan man säga att har man leveransproblem av att man har för låg kapacitet i olika länkar. Det vill säga att det finns broar och det finns terminaler och annat som stör. Och trafiksituation som stör. Man kan säga att det finns någon analog tänk med att elnätet klarar inte av att leverera hur mycket som helst på hur kort tid som helst. Sättet man löser det på i logistik, eller ett av sätten det, är ju att decentralisera sin lagerstruktur. Det vill säga att man placerar ut varor närmare kunderna. För att slippa då alltid köra igenom de här flaskhalsarna. Analogin här skulle ju vara att man lagrar el. Det skulle ju vara. Men alternativet nära kunderna. Eller det som inte är jämförbart i logistiksidan, det är att du kan inte låta bli att leverera. Nej, det är ju det här kan man stora killecellen är ju det här momentana då. Men kan man inte, om man kan frikoppla det gör man ju med batteriteknik i så fall. Att man kan producera el när det är som mest fördelaktigt. Man fyller batterierna, man kanske till och med kan spä på med lite solel och annat. Så att man slipper trycka ut den mängden som krävs, som skulle krävas när alla andra också vill ha. Jo, men det är alltid alternativ. Men jag, och nästan med en dåres envishet, så kommer jag tillbaka till att vi har, och kanske för att elsidan eller den sidan kanske fungerar på lite annorlunda sätt än många andra marknader, till exempel godssidan, då det är ju det gods försvinner ju inte, alltså det ska ju fram, men det försvinner ju inte. Elen är ju alltid momentan och vi vill helst inte behöva lagra, för det är i med det med kostnader. Däremot så används ju el ofta kanske i onödan, eller som vi kan minska utan att minska vår bekvämlighet. Och eftersom vår elanvändning fortfarande har en väldigt stor användning på värmesidan, eller till exempel framöver då med laddning av bilar, vi kommer ha en stor flexibilitet egentligen när vi behöver ladda våra bilar. Vi behöver inte ha fulladdade batterier ständigt tillgängliga. Då kommer vi kunna köpa in oss på att inte nyttja elen som är tillgänglig just nu, istället för att bygga ut en ganska dyr lagring. För batterilagring har jag svårt att se framför mig, kommer att ses som ekonomiskt attraktiv på en ganska lång tid. Inte ens för fastighetsägare? Att bygga in att en fastighet kan lagra ett visst antal kilowattimmar? Vi får ha väldigt starka prissignaler på marknaden i sådana fall. Mm. Och där är vi inte på något sätt ännu. Mm. Men visst, i Sverige pratar vi om ett 100% förnybart energisystem till 2045. Och då tänker vi oss inte ha kärnkraft i den senaste energiöverenskommelsen. I den framtiden, där kan vi ju då prata om väldigt höga, stora skillnader mellan låg och hög pris på el, sommar, vinter, dag, natt. Men 100% förnybart 2045, det rimmar bra med att vi ska blicka framåt i slutet här nu lite grann.
Hur funkar det när egentligen, som du sa, att hela Europa eller norra Europa är en och samma tunna? Mm. Egentligen med kommunicerande kärl. Ja. Skjuter inte vi över problemen på de andra länderna? Vi samverkar ju med de andra länderna inom unionen. Mm. Och unionen har ju en ambition att skapa just en energiunion. Mm. Där man nyttjar respektive lands förutsättningar för energiproduktion. Och inte nödvändigtvis bara ser det som en nationell angelägenhet som vi historiskt har gjort då. Mm. Tyvärr så i dagsläget så ser man inte så hemskt mycket av den varan. Nu stred ju Danmark mot Tyskland och fick igenom nu att de skulle bygga ut en överföringsledning på elsidan där tyskarna har av någon outgrundlig anledning för min sida strävat emot att bygga ut en överföring. Tyskarna behöver elen, danskarna har mycket vindel som de dels även då köper från Sverige då va? Mm. Det har varit motigt att bygga ut den infrastrukturen. Men ska det här fungera så effektivt som möjligt så ska vi ju nyttja resurserna där de finns. Vindresursen finns i Skandinavien. Solresursen finns i södra Europa. Och däremellan så är det ju nät och ledningar som ska förstärkas då för att nyttja detta fullt ut. Samtidigt så ser man lägger ner kärnkraftverk då. Mm. Och säga vad man vill om kärnkraftverk, men det är en extremt låg marginalkostnad på att producera en kilowattimme. Mm. Om man jämför med kol till exempel som är högre. Mm. Och jämför man med, tittar man på de här topplastverken som man drar igång på vintern så är den ännu. Så ser man på den här marginalkostnadskurvan man kan titta på, så är den väldigt många kilowattimmar ligger med väldigt låg kostnad och väldigt få kilowattimmar ligger med väldigt hög kostnad. Men det är när efterfrågan är som högst som man producerar till den här högsta kostnaden. Mm. Så det blir väldigt, väldigt dyrt. Mm. Tar man bort en stor chunk av den här låga delen, mm, då kommer man snabbare att gå i taket. Mm. Även när det inte är så kallt ute. Mm. Och har marknaden förstått det? Ja, marknaden har absolut förstått det. Men eftersom det är ju ingenting man kan inte handla el 2045 idag. Så har vi inga möjligheter att säkra oss mot de kostnader i framtiden. Men absolut, det här är ju någonting som inte minst min bransch pratar väldigt mycket om. Till exempel att när behovet är som störst av el, kalla vinterdagar framöver, då är det ju viktigt att det finns ett välfungerande fjärrvärmesystem som har kraftvärmeverken kopplade. Mm. Men så som marknaden ser ut idag och med de strukturer som finns på plats så finns det väldigt små incitament för fjärrvärmebolag att bygga kraftvärmeverk. Mm. Vilket kan göra att vi så småningom hamnar i en situation där vi helst skulle inte vilja vara. Mm. Och klart med väldigt höga elpriser så kommer vi att bygga kraftvärmeverk. Men det tar ju tid då. Mm. Så frågan är om man ska förutse det eller om vi helt enkelt var reaktiv då. Mm. Skulle vårt system klara av en fullständig elbilskonvertering? Ja. I Sverige? Ja. Att alla fordon köper el? Ja. Även gods? Ja. Till 2045? Absolut. Det är tyvärr, alltså det är dessutom en ren nödvändighet. Mm. Jo, att det är en nödvändighet. Det är vi överens om. Men det är möjligt. Absolut. Alltså absolut. Utan att vi målar upp några jätteglädjekalkyler, utan att det är realistiskt. Jag sa inte att det var gratis. Nej. Det kommer att kosta. Det kommer att kosta. Allting har ett pris. Precis, precis. Och vilket kommer ju att själva omställningen går inte över en natt. Mm. Utan tack vare prismekanismen så kommer den att ske gradvis. Mm. Men hela tiden tror jag i en riktning. Där effektiviseringar både på tillverkning av fordonen men också de förbättringar som görs på nätet kan ju komma fler till dels genom att andra har ju då gjort tidigare investeringar. Mm. Så småningom så kommer alla att kunna komma in i den elektrifierade fordonsflottan. Sen tror jag inte att det är där vi kommer hamna. Jag tror vi kommer fortfarande ha en diversifierad bränsleförsörjning av transportsektorn där väldigt mycket på den lätta sidan kommer att vara elektrifierat och väldigt mycket av det som är på tungt kommer vara förnybart och annat slag. Mm. Förnybar diesel eller flytande biogas. Mm. Vi har rätt mycket skog. Vi har rätt mycket skog och det finns också utmaningar med att med elektrifiera tunga fordon så ska gå långt. Mm. Om vi inte då bygger ut då, elnät på landsväg. Det är mycket möjligt att vi kommer göra det. Ja, det testas ju lite varstans. Precis. Så precis. Att,
Men jag tycker det är ju, det vore ju definitivt synd att peka ut en väg nu. Mm. Utan vi ska ta de bra lösningar som finns i bud och så ska vi stödja dem allihopa. För klimathotet är ju så enormt stor, överhängande och akut. Så att vi kan inte vara så lyxiga så vi tycker att det ena eller andra nödvändigtvis är. Så är det. Vi måste vänja oss vid en hel flora av lösningar. Och gynna dem allihopa. Ja. Jag kommer ihåg en gammal skämtteckning från 1980-talet. Mm. Varför ska man ha kärnkraft när det finns elektricitet? Den tyckte jag var lite rolig. Den har fastnat. Man måste ibland läsa på lite vad det är man väljer mellan. Ja. Lite grann så är väl lärdomen från den. Ja. Hur går det med cyklarna nu då? Om vi ska avsluta lite grann. Kommer ni att bygga dem själva? De här passagerarvagnarna? Ja, vi kommer nyttja underleverantörer för att bygga dem själva. För att bygga dem. Men vi får fram vår prototyp. Den är ju närmast klar. Den kommer att visas upp på olika ställen i Sverige nu till sommaren. Närmast på Volvo Ocean Race. Där Taxi Göteborg ska prova den. Och vi hoppas få in väldigt värdefull respons på hur den har fungerat både för förarna och för passagerarna. För att sedan förhoppningsvis kunna då börja leverera redan till hösten då. Till taxibolag, men egentligen eftersom detta är ju, det är en cykel och den kräver då inget bilkörkort och den omfattas inte av taxilagstiftningen, så tänker vi oss också stora möjligheter för egenföretagare, den som kanske är ny till vårt land och vill jättegärna ha ett arbete och i den här stan till hösten med Västlänken som nu precis fått godkänt, så kommer det vara stora utmaningar i transportsystemet. Ja, jo, jag vet. Tack. Jag tågpendlar. Jag kommer att bli drabbad. Men alltså förra gången någon sa det om taxinäringen, att här kommer folk som inte har jobbat i taxinäringen att kunna köra taxi. Då gick det inte så bra. Det var Uber som utmanade och de blev ju sänkta i domstolar över hela världen med Uberpop. Men nu har ni Taxi Göteborg med. Som ska testa detta. Ja. Tror ni inte att det kommer att sugas in i taxibubblan så småningom? Att ska man bedriva taxiverksamhet så måste man ha någon form av tillstånd eller legitimation eller något sånt. Det är väldigt möjligt, speciellt om det blir väldigt stort. Men jag tror också det blir ju en fråga om alltså att man har ställt de här kraven på taxinäringen är ju för att man har haft tidigare problem. Och frågan är om man kommer få samma problem för kortdistanstransporter i stan jämfört med taxinäring som kör ganska långa avstånd och ganska stora kostnader. Då kan det ju som sagt bli uppskörtad till för en tusenlapp för en färd till Landvetter när det kostar kanske halva priset annars då. Ja. En sträcka på 1-2 kilometer in i stan, den är inte lika lätt att bli uppskörtad på. Nej. Och också de andra otäckheter som har skett i taxinäring i fysiskt omöjliga gällande att utföra i våra fordon. Mm. Det är en helt annan typ av fordonstyp. Men visst, om problem skulle uppstå så kommer det att lagstiftas kring detta. Men vi står ju där vi står i dagsläget och vi nyttjar de möjligheter som finns. Och det vi vet det är ju att vi har stora utmaningar när det gäller framkomlighet i våra städer. Vi har stor fokus på alltså klimatsmarta lösningar. Vi har en lösning här som är kostnadseffektiv och som skulle kunna nyttjas av människor utan ens bilkörkort. Men samtidigt tillför ett stort värde och det är den möjligheten vi vill gärna testa. Kommer man att kunna köra både cykelbud, alltså man behöver ju inte en godstrailer för att transportera saker. Nej. Så den här släpet ni bygger skulle ju kunna användas som för enklare godstransporter också. Absolut. Antar jag att ni har tänkt på. Att det för den som köper en sån här, för det är en ganska dyr investering, de här cyklarna är ganska dyra, vill man ju att den ska rulla så mycket som möjligt och dra in pengar varje minut. Så jag kan tänka mig att det kommer att dyka upp kombinerade affärsmodeller så småningom här. Att de som har de här kommer att vilja tjäna pengar på dem på olika sätt. Ja, och det tror jag definitivt att man kommer kunna använda våra släp till enklare transporter om inte så att säga maxutnyttjande av volymen är fokus då. Mm. Men har man det kravet på sig så har man ju som sagt vilja hos andra
tillbehör till cyklarna som man kan nyttja dem med både containerlösningen och släpet. Mm. Men då måste man byta släp och så. Då får man byta släp. Ja, och då blir det en ställtid och annat. Men en låda semlor kan man ju faktiskt, borde man kunna ta. Ja, som sagt, det beror på vilket upplägg man kör. Kör man lågtrafik, högtrafik, så kanske det inte är den ställtiden, kanske i samband med en kopp kaffe passar bra då. Men om det är någonting, i väntan på nästa passagerare så får man en godskörning, ja, då behöver man inte byta släp. Nej. Mycket spännande. Ja, det ska bli otroligt kul att se. Ja. Tack Erik för att du var med. Tack så mycket. Det har varit väldigt trevligt att ha dig här. Vi har lärt oss mycket om både el och cyklar. Tack, jättekul att vara här. Mm, och tack du som har lyssnat och tack för att ni hör av er med frågor, synpunkter, ris och ros. Det finns en enkät öppen på logistikpodden.se. Där kan ni gå in och säga vad ni tycker om den här lilla podcasten. Ha det så bra. Vi hörs. Logistikpodden.